Hej gubben, ligger du här? Hej. Kom, kom. Ja, min lille katt, han kan vara med om han vill. Vi ska inte öppna lite videos, kom. Ja, bra så, så ser jag. Vi har lite videos, jag får träna mig att börja med detta. Kom, kom då. Hej. Ja, vad är tjej den är ju. Du får mig att huset öppna brevet. Först har jag fått träna lite grejer här. Åh, vad du är fin. Hej. Nu fick vi upp den. Ja, ska vi se. Jag vet ju det är fint. Jag har lite mer paket och jag väntar på. Det är kul att få en paket. Ja, då. Det ser ju inte. Det här som ligger där nere där hemma. Jag tänkte ta sådant här kniv för det är kuvertet tejpat ju. Det är inte så lätt att skära mig. Jag brukar inte skära mig i den med matkniv. Jag fick upp det. Så kör vi. En liten sån sippy. Vad heter den? Sittpåse eller vad heter den? Jaha. Klippa upp den, nu ser den nog det. Hej gubben, det går bra. Hur jobbigt detta var då? Det är rent tejpat, så det gör vi. Det går spektiskt för att se om det gör. Då kör vi. Det är den orange, det är den, heter den, rosa Garbage Pail Kids-boken. Ja, det är den med artworks och intervjuer, tror jag ser 1-5 på 80-talet. Fick jag med 4 specialkort i den. Några roliga ju. Tänkte vad kul att köpa dem ju. Fick de 20 styck. Det är allihopa, det är 4 stycken de gjorde. Här har vi 1-4 med det. 1-4. Börjar med den första. Hole-in-one, alltså hole-in-one och skjuta den i skallen ju. Ja, det är nummer 1. Ser ni. Så fan ut som han har hans huvud i plast ju då. Jag vet inte. Ja, kul. Och sen, det är den boken. Den kostar 200 spänn. Ja, jag fick dem av 20 stycken med korten. Vi ser för rätt ordning på dem. Ja, här är ett. Ticket off tacker. Ticket off tacker. Ja, så är det klistermärket. Är det amerikanska amerikanska? Ja, kanske kort ju. Tror det, jag vet inte om korten fanns på ett håll där de kom, jag vet inte. Klockan skjuter ihjäl honom. Då var nästa. Kom bara 4 stycken. Tror det någon Garbage Pail Kids serie där som måste få med kort i dem, specialkort. Till några roliga bonusstickor så jag. Nummer 3 och 4. Bassi Bear. Ja, hon är upptagen och märker ingenting. Så han spikar in massa spikens huvud och märker någonting. Ganska skruvat och brutalt. Yes, och här är nästa. Trim Jim. Nummer 4. Ja, typ. Han klipper sönder sitt huvud, ser ni bara. En sån stor kökssax. Skruvat. Ja, lite fler kort jag fick. Jag tror det är Chrome. Chrome. Jag vet inte vad det är för jävla kort. Konstigt, konstigt numera de. Jag vet inte riktigt. Ja, det kanske det är en sån. Adam Burn istället för Adam Bomb. Han är alltså en sippotändare. Ja, det är Chrome serie 3. Jag ser ju 5 själv. Så det är kul att få se dem också. Och sen har vi Busting Dustin 93B. Det är också gamla kort ju. Och sen Spindeln 98 och Charlotte Webb. Yes. Det var mina Garbage Pail Kids, det var kul bilder. Jag hade ingen av dem, så var kul. Ja, det måste ju vara så. Hans 5A, jag vet inte. Ja, ja. Det var kul. Det var kul för dem. Jag kan visa en närbild på dem. Jag kan lägga dem upp på min pärm, det är enklare. Min nya pärm jag har köpt. Eller nej, det är nya där borta. Vi kan visa dem, det kanske inte är den pärmen nu. Jag ska visa hur de ser ut. Ja, vad jävligt kul var de nu. Jag köpte dem
Nej, den där, jag tror det är Action Figures gruppen köpte dig. Jag tror det kommer inte ihåg det. Jag tror det är så många grupper man är med i. Jag tycker det verkar lövlöst köpa på Tradera. Men då, det är bara budar hela överallt, så jag tycker det är lättare att köpa dem på Facebook. Facebook-sidan. Japp, där är de 7 stycken. Fick de från 100 jämt. Det var en bra pris. Har ni dem? Kör vi många till då. Hole in one. Nummer 1 av 4 ser ni ju. Bonus stickers. 1 av 4. Jag ser lite information där. Ja, det är från den boken. Tyckte var kul. Tror man fick dem i en plast. Jag tror man fick en boosterpack med en plast. Skulle jag köpa en boken själv tryck och sånt på 200 spänn. Så ska jag behålla dem för korten är oöppnade. Ja, nu ser ni ju. Allihopa. Vad sa vi? Hole in one. Ticked off. Tack och... De är nygjorda ju, men ska se ut som 80-tal ju. Och där är hon ju. Basibia. Krim Jim. Adam Burn istället för Adam Bomb. Det är sådana gamla 80-talsbilder de har gjort om. Det blir coola de. Hur ser baksidan ut? Ja, det är de gamla 80-talsbilder. Wanted och allt de var ju. Och då är det hans baksida. Här är det pusslet. Och där är hon Charlotte Webb, kommer jag så väl ihåg. Hon har vi på UK-kordet. Och det är sån checklist ju. Ja. Ni som också gillar Garbage Pail Kids och andra allmän samlarkort kan ju kommentera vad ni samlar på. De är jag. Detta är mina favoriter numera. Garbage Pail Kids. Jag också gillar jag även Panini. Som ni ser i den andra videon. Ja. Glöm inte att gilla och kommentera mig på Instagram. TikTok och YouTube. Ja, fräcka var. Den var roligast. Den burna. Yeah.